God morgon denna torsdag. Min plan var inte alls att filma idag, utan jag tänkte att jag skulle bara ha en vanlig dag. Men ja, jag kände ändå att nej, jag vill ha med er idag. Det är mysigt att ha med er. Klockan är 9:15 och jag har käkat frukost och sådär och tänker att jag ska dra mig till gymmet. Så det är lite senare start på vloggen, men alltså jag har inte gjort någonting här på morgonen. Jag har börjat redigera här på gårdagens vlogg i vlogg. Så jag hoppas ändå att ni uppskattar att ni får vara med även den här dagen, även om det kanske inte händer så jättemycket. Men ni ska få vara med mig och packa inför morgondagen. För imorgon åker jag till Linköping och ska bo på hotell. Så vi ska packa allting. Eller var det Lid? Nej, Lin. Linköping tror jag. Ja, oklart. Jag ska bo på hotell och jag ska hämta upp tyger och sådär. Ni kommer få hänga med på det också. Men jag tänker att vi... Nu blinkar batteriet. Jag tror fan det. Ja, det tror jag har ett extra batteri för jag laddar medan jag åker till gymmet. Men ni får hänga med helt enkelt. Trots att jag tänkte att ni inte skulle få göra det. Vi ska börja dagen med ett ryggpass. Och så åker vi hem sen, lagar lunch och ska vi fixa symaskinen. En gång för alla. Mina ben efter tisdagens benpass. Alltså det måste ha varit den nya övningen som jag körde när jag körde lårcurl i kabeldrag när jag låg på marken och körde, ja, lårcurl helt enkelt. Alltså jag har sån träningsvärk runt hela benen typ. Alltså typ hela, alltså så här i höftpartiet typ insida, alltså långt upp på benen. Alltså är det det sjukaste. Det gör typ ont att gå fortfarande liksom. Så det är nice. Så idag blir det rygg och vi hoppas väl på att det är ganska folktomt så att det går att filma lite grann till er. Men vi får se. Vi drar väl oss bortåt i alla fall. Jag tror att jag ska ta bussen. It's raining. Och ikväll så ska jag hämta bilen med. Så att då tänker jag att jag tar bussen till jobbet. Så står ju bilen typ bakom jobbet. Så tar jag den hem sen. För att jag behöver den imorgon. Ja, det var det väntan på bussen här. Jag insåg när jag gick hemifrån att jag inte ens kollat när bussen gick. Men så kollade jag och så kom den perfekt nu. Så att det är 4 minuter typ. Jag har precis satt den här. Och om 4 minuter kommer den. Så att det är bra timing. Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Crash all the steel, will I ever heal? I can't.
till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. Det är nog lite stressigt. Jag låg ju där och myste på gymmet och bara tog det lugnt. Och så helt plötsligt så bara, nu är klockan 20 över. Och så bara, nu är klockan 26. Bussen går 27. Jag ska bara springa över vägen här, så hoppas jag att jag hinner med den. Ja, det blev lite stressigt där till bussen, men jag hann och jag är nu hemma och ska göra de fantastiska potatisarna. Ja, men gud, det är ju så gott med potatis. Men jag vill dock få in lite ris nu, för att det börjar bli, alltså jag är en potatislover, så jag tröttnar aldrig på det. Idag tänker jag dock att jag ska prova att göra lite i pommesform, eller så här lite avlånga, för att jag har kört skivor väldigt länge, så att det ska vi köra på nu, och så ska jag ta mig en dusch, så blir lunch sen. Nej, men hur trevligt. Alltså, trevligt. Jag har duschat, jag har startat en tvätt, jag har startat potatis för matlådorna som jag ska ha med mig imorgon. Och så måste jag komma ihåg att koka ägg också inför imorgon. Det är mycket som ska med när man ska dieta på resa. Nu blir det ju bara fredag och sen på lördag har jag lite frimål, så att då blir det liksom hotellfrukost och ja, nej men alltså, det kommer bli så trevligt. Men ja, så nu ska jag käka, ta det lite lugnt och så tar vi tag i tvätten och det där sen. Alltså, mitt olivträd mår ju skit. Det här, jag sopade ändå i lördags, men nu har det liksom, ja. Ja. Ja, jag började plocka fram några grejer, typ hårborste och sånt som ska med imorgon. Och träningsbyxor, underkläder, tamponger. Men jag inser att jag startade en tvätt och väldigt mycket av mina kläder ligger i tvättmaskinen. Så att ja, vi tar fram torkstället och så får vi helt enkelt ta kläderna därifrån imorgon. Men jag funderar lite på vad jag ska ha för väska med mig. Eller om jag bara ska ta typ en påse. För det är ju en del som ska med. Men jag kanske inte vill ha, alltså min rullväska är så här big as fuck. Så ja, men någon väska kanske jag kan plocka fram här. Ska jag i alla fall ha med min dator, så datorfodralet kan jag ta fram. Okej, så det får nog bli den här påsen bara. Som för övrigt är ifrån Rusta. Och så den här kylväskan då till matlådorna. Ja, alltså jag tror inte att det kommer finnas, men om det finns badkar så kommer jag bli överlycklig. För då ska jag lägga mig bada på fredag, alltså imorgon. Det kommer bli, ja, nej men det ska bli mysigt oavsett, bara åka iväg lite. Jag älskar roadtrips, jag tycker att det är mysigt.
Här har vi ju då nästa projekt. Det är att ta tag i symaskinen. Så, alltså den här hade ju liksom så mycket damm så att det var liksom en helt slät sån. Ja, jag har kört tops och fått ut en hel del här som ni kan se. Så nu tänker jag att jag skruvar ihop den igen så får jag alla prova den. Nej, okej. Okay. Så symaskinen still kaputters. Så det blir väl till att boka tid för service helt enkelt. Blottar jag mig lite här nu eller? Ja, så nu... Jag spillde sås här innan. Ja. Bra. Nu tar jag det lite lugnt innan det är dags att åka till jobbet. Och jag fick någon fråga häromdagen som jag lovade att svara på. Men vi tar det sen. Jag har suttit och spelat Sims och så här är det verkligen så här, jag har en familj och så tänkte jag att ja, men jag ska passa på för den pappan var gammal liksom. Så jag ska passa på att skaffa barn nu innan han dör. Och så åker vi till sjukhuset, ska föda barnen. Barnen kommer ut och han dör precis efteråt på sjukhuset. Ja, ni som inte spelar Sims, ni bara tönt. Men ja, det var bara så sjukt. Men nu är klockan 15:54. Min buss går 3:10. Så att jag ska klä på mig, sätta upp håret och ja, börja bege mig bort mot bussen igen. Och just det, jag skulle svara på den här frågan. För jag fick frågan om jag har använt Botox. Och nej, det har jag inte. Jag har inte gjort någonting, något skönhetsingrepp alls. Och sen var nästa fråga angående vad jag tycker om skönhetsingrepp och sådär. Och jag tycker det är helt valfritt. Men den här läpptrenden alltså, att man ska fylla ut läpparna. Ja, den har gått lite för långt. Jag bara hoppas på att det går över snart. Absolut att man kan fylla lite grann och att det kan bli fint och sådär. Men många som väl börjar göra det, de bara, nej men nu syns det ingenting längre. Och sprutar de in mer och mer och så bara... Alltså det blir inte snyggt till slut. Så att, men det är min åsikt, tycker man att det är fint så absolut. Men jag tror man blir lite självblind när man har gjort någonting och så gör man mer och så sådär. Och jag tycker man ska vara nöjd med sig själv, men känner man att man hade mått bättre av att göra någonting så fine, alltså man gör det för sin egen skull och det är det viktigaste, verkligen, så att man inte gör det för att någon annan ska tycka om en bättre eller ska se på en annorlunda, utan man gör det verkligen för sig själv. Oh nice. Ja. Men jag ska klä på mig nu så drar vi oss bort mot jobbet. I vanlig ordning blev det såklart lite stressigt. Jag kom precis ut nu och ser att bussen kommer, så att det är bara att ta fram biljetten och gå bort. Jag gick så snabbt hit, jag är helt slut. Det är slut på jobb för den här underbara dagen. Det blåser storm fortfarande. Ja, jag är hungrig. Jag behöver skynda mig hem, käka och så försöka hinna sova lite innan jag ska upp igen.
Ja, jag ska fixa mina äggmackor här. Och så har jag gjort en apelsin. Nej, jag har inte gjort den, men jag har skalat den. Och så kikar jag på Felicia Bergström. Så nu blir det lite käk. Och så kanske redigera lite mer på gårdagens video. Och kolla på YouTube. Fila lite. Jag behöver ju som sagt, jag måste försöka sova relativt tidigt. För jag tänker att jag ska åka hemifrån vid typ 8:30 imorgon. Ja. Så jag måste gå upp typ vid 6:30. Ja. Jag får sova desto mer i hotellsängen imorgon. Det kommer bli så mysigt. Ah, jag ser så mycket fram emot att bara få gå in där och se rummet och så. Klockan är 12:03. Ja, ah, det blir alltid så här när jag jobbar till 22. Men det är ju inte alla dagar som jag ska upp tidigt och iväg. Så just nu känner jag mig lite stressad för att jag vet att jag ska upp vid 6:30. Och sen har typ 3 timmar bilfärd ensam imorgon. Så att det är bra att inte vara allt för trött liksom. Men jag tänker att jag kommer göra något stopp. Så kommer jag tanka. Köpa någon energidricka. Och sådär. Så det kommer säkert gå bra. Men jag blir ändå lite stressad för det. Men nu började jag redigera. Eller jag fortsätter redigera på gårdagens video. Och vill bara få den färdigt. För imorgon kommer jag ändå ha den här att redigera. Och sen då kommer det bli en helgvlogg utav fredag och lördag. Ja. Så att jag ska försöka bli färdig med den här. Och så ska jag väl se om jag kan rycka ihop lite kläder och sånt som jag ska ha med mig till imorgon. Så får jag packa det sista imorgon. Så jag ska försöka få lite ordning här på vad jag ska ha med mig. Klockan blev alldeles för mycket nu. Som vanligt. Men vad gör det om 100 år? Jag tänker att imorgon så ska jag först åka och hämta grejerna. Och sen ska jag åka till hotellet. Och då kan jag ta en nap innan jag ska åka och träna. För att vi ska åka och testa ett gym i Linköping. Och se om det är något att ha, om det är skit eller om det är succé, vem vet. Men nu har jag nästan ont i huvudet för att jag är så trött, så att jag tänker att vi avslutar här. För att det kommer komma, prenumerera nu på kanalen, för att det kommer komma en äventyrsfylld helgvlogg från mig i morgon, tänkte jag säga. Men det kommer, jag kommer filma den imorgon och övermorgon. Jag är jättetrött. Jag måste gå och lägga mig. Klockan är 12:30. Succé. Ja, det blir väl en 5 timmars sömn eller något. Ja. Vi ses helt enkelt i nästa video. Den kommer bli fett nice. Så prenumerera och håll utkik. Så får ni också ha det så jättebra tills dess. Så säger vi bara puss och kram.